Hej och välkomna till en ny kvantastrologisk rapport med mig, Ivar Kristoffersson och min firma Soul Warrior Energy, själens krigare. Det här kommer att handla om nymånen i fiskarna. Början på fiskarna, 1 grad 22 minuter i fiskarna som sker den 20 februari klockan 08:05. En fantastisk nymåne, en nystart utan dess like. Och då tar jag en runa för detta. Denna nymåne. Och det här är Berkana, kärlekens runa, björkens runa. Ett B. Och det är då det första alltså, träet som kom efter att inlandsisarna har smält efter Atlantis fall här uppe i norr, smälte inlandsisarna. Det kom fram landskapet successivt som vi nu har. Och björken står för kärleken i livet, den feminina energin, gudinnans energi. Att kunna förena det till synes omöjliga. Berkana, kärleken. Och jag ska också ta ett kvanttarotkort. För nymånen i fiskarna 20 februari 2023, och detta är då två av glas, och den känner jag igen. Det är då binära system. Det indikerar starten av en relation. Ögonblicket då det blåser upp mellan dig och en annan person. Vem drar dig in i en relation? Vem drar dig in i en relation? Två av glas. Jag har en stor nyhet som du kan höra i slutet av den här videon. Så häng kvar till slutet. Det har ju varit en ganska intensiv start på 2023, men ändå ganska lugn. Men nu är det slut på lugn. Nu är det full rulle här. Och det är fantastiskt och det är underbart. Och det är allt som händer på en gång. Mars är en oerhört intensiv månad. Och först så ska vi då in i fiskarna här i slutet av februari. Och när jag spelar in det här den 16 februari så möter solen Saturnus på 27 grader 44 minuter i Vattuman. Och det här nymånen är så speciellt för att det är en så enormt stark uppladdning för nymånen nu. Och sen att det är på 1 grad 22 minuter. Ettan som är en nystart, nya intentioner, manifesterade nya 22. Som är att andligt bygga här på jorden det nya. Och nymånen är i kontakt med både formalhot. En utav de fyra kungliga fixstjärnorna. Det står, och formalhot står för Kristusmedvetandet, den allomfattande kärleken. Och nymånen är också i kontakt med mitt emot oppositionen med Regulus, lejonets hjärta. Att du ska vara den drottning och kung du är i ditt eget liv. Och som du menar att vara. Och jag ska ta fram kartan här för att visa mer vad som händer här. Jag har det där. Och här har vi alltså nymånen. Men innan dess då, och det är den 20 då på morgonen. Men innan dess så träffar ju solen Saturnus. Och det här mötet sker då en gång varje år givetvis. Men Saturnus i Vattumannen kommer nu inte tillbaka på 25-26 år. Och det är de sista graderna av ett tecken. Vid nymånen har Saturnus gått upp till 28 grader. Och det som är så speciellt här innan nymånen och vid nymånen är att det är Pluto 29 grader vid nymånen, Saturnus 28 grader och Venus 29 grader 57 minuter i fiskarna. Och den sista graden
är i tecken är den starkaste energin för det tecknet och den planeten som är i det. Och den näst sista laddar upp för det sista. Det här är avslutning, en fullkomling, ett fullkomlande av någonting. Och vad är detta någonting för någonting då? Jo, vi laddar ju upp nu för andlig självrannsakan, för en ny andlighet. Din andlighet, nymånen i fiskan här, en grad. Din tro, inte någon kyrka eller någon präst eller någon gur eller någon andlig ledare, utan vad du tror på, din bearbetning, det är det allra viktigaste. Och nu kommer ju Saturnus snart att gå in i fiskarnas tecken. Det är också så speciellt. Den 7 mars går Saturnus in i fiskarna. Så det är bara några veckor kvar till dess. Jag tror det var en timme efter fullmånen i Jungfrun. Så Saturnus kommer vara på 29 grader och 59 minuter typ vid nästa fullmåne då. Och Saturnus avslutar nu sitt jobb här i Vattumannen. Ett jobb för att bygga det nya, för att du ska våga gå din egen väg, vara unik, vara speciell. Och framförallt våga koppla ihop hjärna med hjärta, Vattumannen med lejonet. Friheten med modet att vara sig själv. Och vad som kommer hända sen är ju att Saturnus går in i fiskarna då. Saturnus handlar ju om vår verklighet. Det styr av stenbocken där vi har Pluto som är den stora, stora transformatören. Och vår verklighet är jordtecknen. Och det är en individuell holografisk verklighet som jag ser det. Och det är den yttre verkligheten då, Saturnus, och dess ramar med vad du upplever, ser, tiden och så vidare. Jungfrun är din biologi, din fysiska kropp, den verkligheten. Och oxen, där Uranus är, det sista jordtecknet då, eller det första, det är din vibration. Det grundläggande som sen speglas utav det yttre. Och som då förmedlar, handlar mycket om ditt eget värde, det handlar om ekonomi och så vidare. Det handlar också om moder jord, om jordbävningar och liknande. En förfärlig katastrof måste jag säga. I det yttre här i Turkiet, Syrien. Och också hur människan handskas med. Det fanns ju någon stad, läste jag om, där inga hus har rasat. För att man följde byggnormerna. Man fuskade inte. Och hela det här hjärnkontrollsystemet är ju ett energimässigt fuskande, som jag ser det. Som vi är utsatta för. Ett experiment där man tar energi från oss. Och vi behöver ta den kraften tillbaka till oss. Och nu med Saturnus i Vattumannen så har vi haft den här chansen att ta tillbaka vår egen energi, vår egen kraft och våga gå vår egen väg. Att frihet, Vattumannen är den verkliga rebellen i zodiaken här. Vi har ju också då för nymånen här, en galaktisk signatur som är White Overtone Mirror. Den vita övertons spegeln. Att världen är en spegelvärld. Att vad du möter är dig själv. Din egen vibration på en massa olika plan. Och sen Overtone, det är den femte galaktiska tonen. Det handlar om frihet och utvidgning ur en struktur. Riktigt fantastiskt bra. Och den här situationen här med Saturnus på 28 grader och vid nymånen här. Ja, visa också. Vad ska Saturnus göra i fiskarna då, från den 7, 3 och 2,5 år framåt? Jo, det kommer bli en väldigt stor uppgörelse med alla religioner, med Guds begrepp, med andlighet, med nyandlighet, med allting. Saturnus sätter gränser. Saturnus vill att du tar ansvar. Den gamla Saturnus är patriarken som utnyttjar oss. Den nya Saturnus är din beslutsamhet att gå din egen väg och genomföra ditt liv. Och Saturnus i fiskarna kommer få oss att förstå vilket grepp religioner och stater och
illusioner, falsk andlighet, falska änglar och allt möjligt har om dig. Men för att verkligen kunna hitta din egen tro behöver du hitta dig själv först. Och det är där vi är nu på den här uppladdningen inför nymånen. Det är där du har chansen att i meditation, att dra dig undan, att göra någonting som du själv älskar de här dagarna fram till nymånen. Att verkligen ladda fullt upp i ditt liv med vad du vill med ditt liv. Koppla in ditt hjärta och koppla ihop det med hjärnan. Vi har Mercurius också här i Vattuman. Men framförallt släppa taget om de gamla kontrollsystemen. Mercurius är i en positiv aspekt i Chiron. Att hitta din sanna maskulina energi, din sanna utåtriktade energi. Att hitta ditt eget värde, och Mercurius vid den här nymånen också är en trigon till Mars i tvillingarna. Och Mars har ju gjort den här resan, retrograd resan i tvillingarna. Det är dags för din nya kommunikation då. Du har lärt dig massor och nu är det dags att genomföra den. Nu är det dags att stiga ut och gå din egen väg. Med dina skor och dina val. Och när du är i din egen kärna, din egen ljuskärna, så kan du också lättare acceptera, se det här svåra som kommer att bli med Saturnus i fiskarna. Att vi kommer att börja förstå och känna och sen undersöka att vi har blivit grundlurade här på jorden. Verkligen. Och det här uppvaknandet startar nu. De här dagarna här. Och sen så är det ju då så oerhört starkt också. För att vi har ju, vi ska se, jag ska ta den här kartan också här. Vi har ju Pluto på 29 grader i stenbocken. Den starkaste graden. Och här kommer ju Pluto vara kvar till 26 mars. Då går Pluto in i Vattumannen. Den nya tiden. Men här har du Pluto. Och vi har då vid nymånen Venus på 29 grader och 57 minuter att avsluta fiskarnas tidsålder med kärlek. Och det här är ju ett långt spann. Och det startade det här med att Saturnus och Jupiter möttes vid vintersolståndet 2020. Ja, det startade med hela vår process. Och mitten på 60-talet, sen 87, 88 och så vidare. Men vid vintersolståndet 2020. När våra kalendrar började förresten. Då mötte Saturnus och Jupiter på 0 grader i Vattumannen. Där som Pluto nu snart kommer gå till för första gången på 144 år. Eller vad det är. Nej, 240 år är det som Pluto har tagit på en hel resa runt. Och den här starten, det var ju då många astrologer, bland annat jag då, sa att det här var starten på Vattumannens tidsålder. Men det här tar ju tid. Tidsåldern är 2160 år varje. Några år här är bara en liten, liten tidsskimra. Men det är en evighet i vår utveckling här. För det är nu vi har chansen att förändra. Och förändringen kommer inifrån. Så att det startade där. Och sen har Saturnus passerat igenom Vattumannen här, grundat det nya och avslöjat mycket kring auktoriteter, kring hjärnan och så vidare. Och nu vid den här nymånen så är ju då Pluto också i väldigt starkt trigon till Sedna som ligger här vid Plejaderna, havets gudinna, som kommer att lyfta upp nu under allt det här svåra som har drabbat oss känsliga människor med Saturnus i fiskarna. Och solen kommer att gå in i fiskarna nu den 18. Och det är mycket tidsuppgifter. Titta i den här kalendern så har ni allting här i den här rapporten. Solen går in i fiskarna sent på kvällen lördagen den 18. Och då sker ett skifte till en mer fokusering på det andliga. Men vi har kvar då Saturnus i slutet på Vattumannen. Och det är ju en nymåne här med i konjunktion med Saturnus. Alltså den här nymånen har chansen
att påverka din verklighet väldigt mycket, din yttre verklighet. Och vi har Uranus i kvadratur till Merkurius. Tankemönster här kring ditt eget värde har chansen att förändras. Ta chansen. Ta chansen att gå in i det nya, att genomföra det här Norra Norden i Oxen. Norra Norden är vad du och vi är på väg emot mer och mer. Det här jordnära moder jorden, vibration i sann kärlek, glädje, tacksamhet. Och här där Norra Norden är finns också några stjärnor. Det finns stjärnor i Andromedas konstellation som ger kontakt med Andromeda-galaxen, en stark feminin ledarenergi. Och där finns stjärnor från Cassiopeia, som är den etiopiska drottningen. Och sedan är det havets gudinna som kommer upp med det dolda. Ni ser, gudinnan är på väg in här. På allvar. Och med fiskarna så får du en stor känslighet för. Och vi har ju precis här innan nymånen så har ju Venus passerat över Neptunus och laddat upp för det här med kontakten med källan och för din allomfattande kärlek, Kristusmedvetandet. Att både Regulus var en drottning, en kung i ditt liv, var unik, följa ditt hjärta och tillämpa den allomfattande kärleken. Både och. Att undvika polaritet, undvika allt det här med, eller inse att livet här på jorden är en polaritet, undvika dualitet, undvika separation, hitta enhet, hitta oneness, källan, fiskarna, det sanna, och du behöver hitta din oneness. Det är inte någon guru eller någon yttre som gör jobbet åt dig, utan du behöver gå din egen väg och göra det. Så det är klart att du får inspiration, och när du öppnar dig och följer ditt hjärta och genomför ditt sökande, så hittar du mer och mer av det som är din sanning, ditt medvetande. Jag ska ta och läsa någon sabiansymbol här ur den här boken för de här graderna. Och vid nymånen då så är ju det är 1 grad 22 minuter där. Och i fiskarna. Och där är det en a squirrel hiding from hunters. En ekorre som gömmer sig för jägare. Och sen har du då vid samma. Så har du Saturnus blir 28 grader 10 minuter där i Vattumannen. Och där är det Butterfly emerging from chrysalis, en kärre som befriar sig från sitt skal. Det är den här puppan som spricker upp nu. Det är det nya. Det är livet som är på väg in på ett nytt sätt i dig och i din verklighet. Och motstånd här kommer att ge energitapp. Och jag har märkt hela förra året att jag har haft problem. Jag har haft problem med hälsan, speciellt under hösten. Min energinivå har haft problem med Och det är ju givetvis då skilsmässan med Lisa som den påverkan där. Men jag inser också mer och mer att jag har gett mer än fått. Det har med energi att göra. Och det har också med mitt arbete att göra här på jorden. Jag har en så stark drivkraft, jag vill så mycket förändring. Men jag behöver vara rädd om mig själv. Och en del i det här är ju att jag nu har startat en Patreon-sida. För att jag har insett att jag får inte tillbaka tillräckligt. Och jag har ett behov nu. Jag har kunnat leva på ett arv från min kära bror och fäderna i gården under 3 år. Och jag har en pension som har finansierat den här verksamheten. Staten tar ju mer än 50% i moms, skatt och social avgift utav de inkomster jag får. Jag ska försöka fortsätta ha de här inspelningarna, nymånar och fullmånar och perioderna emellan. Men jag har samtidigt då en
väldigt glädjande situation att jag har så många som vill ha stjärnsjörapporter, som vill ha ett uppvaknande, och det är bara jag som kan göra det i Sverige än så länge. Och det är en kölista på ett år. Jag är inte alls nöjd med att ha ett års kö. Jag vill att det ska ske mycket, mycket snabbare. Jag har en lösning, men för den lösningen behöver jag kapital. Och sen är det så att min personliga ekonomi då är under stark press. För att arvet är placerat i fastigheter nu. Och efter skilsmässan så har jag stora extra utgifter varje månad. Så att för att jag ska kunna fortsätta överhuvudtaget med detta livet som jag ägnat mig nu åt de sista 5 åren efter att jag slutade som lärare, så behöver jag ha mer kapital. Jag behöver få mer tillbaka för mitt arbete. Vi har ett tema, hela mitt liv har jag jobbat för väldigt låg penning. Jag behöver acceptera det, att det inte är fult att få in det som man ger ut. Jag behöver detta för min egen hälsas skull. Och på Patreon så har jag hittat en lösning här. Att du kan prenumerera för 55 kronor per månad. Och då får du extra material. Där finns texter varannan dag, skriver jag om energierna som pågår. Där finns videos om stjärnfrön. Jag har gjort en allmän video. Jag har gjort en 29 minuters inspelning om plejaderna. Varje månad kommer jag presentera en ny stjärnfrövas för april. Nej, för mars så blir det ett Arcturus, Arcturianerna. Och det här, jag fick få sånt energipåslag när jag började hitta rätt. Och jag märker att det var så roligt att göra den här inspelningen om plejaderna. Jag vill verkligen bjuda på detta för er, men samtidigt vill jag ha tillbaka någonting, och därför behöver jag ha den här lösningen, betallösningen. Och välkomna ni alla som är intresserade av mer information om de dagliga energierna, mer information om stjärnorna, om vad du har med dig hit till jorden. Och förhoppningsvis ett trevligt socialt sammanhang i den här enkla Patreon-sidan. Så att välkommen, anmäl dig, och du kommer att få väldigt mycket för dina pengar, det lovar jag. Och på det viset så hoppas jag kunna nå mina 2 mål. Mer kapital så att jag kan genomföra en lösning kring stjärnfrörapporterna och beta av kön fullständigt. En slutlig lösning kan det bli. Och att jag kan klara min dagliga situation här på jorden i det här tredimensionella systemet. Så att som sagt, kolla in den här Patreon-sidan. Det är också så att ja, givetvis väcker den här nymånen allt det här, och det här är mitt steg då för att komma vidare, för att ge mig en bättre hälsa, bättre energi, bättre ge och ta. Och det är helt enkelt absolut nödvändigt i mitt liv att genomföra den här förändringen. Så välkomna till den här tiden nu. Mars kommer att bli väldigt, väldigt speciell. Och läs gärna i energikalendern. Du kan köpa den för 199 kronor. Nej, förlåt. För 99 kronor plus frakt. 99 kronor bara. Här står massor med fina texter om det som händer. Plus, du kan följa alla dessa som jag pratat om idag. Tider när solen går in i fiskarna till exempel, och så vidare. Energikalendern för själen 2023. Vi har börjat arbetet med att göra en ny 2024. Den har blivit väldigt uppskattad. Tack så mycket. Och för alla workshop också som jag har varit på. Jättetack. Det är så roligt att träffas. Delta gärna i meditation som vi har då, Lisa och jag. Även om vi är skilda så jobbar vi ihop. Och det är på, Lisa har huvudansvaret för den just nu. Och det är vid varje nymåne och fullmåne så är det en stor meditation. Det var över 900 sist, och vi vaskar mig om inte vi ska kunna ta oss över 1000 som deltar. Du deltar där du är och du kopplar upp dig i ditt hjärta. Så ett stort, stort tack, och kolla in min Patreon-sida och se om du vill ha mer information, vill ha mer utvidgning av ditt medvetande i den här väldigt speciella tiden som är nu. Och
nu är det saker och ting som händer. Nu är det starka saker på väg och ta ansvar för ditt liv. Följ ditt hjärta så kommer det här att bli lysande. Tack.